här har vi en strömkrets där lamporna är parallellkopplade. En parallellkoppling lyser gör lamporna nästan lika starkt som en ensam glödlampa i en egen krets. Om vi plockar bort en av lamporna kommer den andra att fortsätta att lysa. Nu ska jag visa hur det går till. Nu är lamporna på det här kopplade. Men om jag ser ut en av lamporna så lyser jag fortfarande den andra.